Oj, oj, oj. Där var det en bil. Sopa. Men vi ska göra. Nej, vi ska supa. Ja, nu är det fredag. Och hon ska sopa. Jo. Okej. Jag tycker nu kommer frukost. Vi gör så här. Vi köper först. Nej, gör man. Först toast. Och sen så. Alltså exakt som förut. Först så. Och sen så. Igen, jag kan inte det här. Och så. Ja. Och sen tillbaka. Så. Fan vad bra vi är. Nu sjunger vi. Du är en bra lärare, Petter. Du säger ja. Du säger må. Lever. Och du säger han. Okej. 1, 2, 3. Ja må han leva. Ja må han leva. Ja må han leva. Jag har ju ingen direkt sångröst om man säger så. Kan inte. Men vadå? Sluta här. Nej. Nu ska vi vissa den där. Oj, kolla vilken tjej. Jag var kolla. Vadå? Diggi. Yes, kolla vilken tjej. Hej. Ja, det där måste du göra. Vänta. Jag kan inte göra det. Nej. Vad sa du har du inte? Vad är det för något? Aha, det är här. Det går inte. Nej. Försök så här. Så här. Där. Jag kunde förut med 4 fingrar på det. Sen satt jag där och lärde mig. Aha, så här. Det är inte så här. Gör inte det. Ja, putta. Och sen kollar du. Ja, lite till. Och sen ska du vrida tungan. Att du snurrar runt. Uppåt. Ställa fingrarna. Och så. Sådär. Kan du göra? Gör sådär. Bra! Och bara stoppa in fingret. Alltså fingrarna. Sådär. Och så, samtidigt ska du lite ministera. Ja, då åker det. Så länge. Inte med hand. Det är lite. Okej. Albin? Absolut. Okej. Ja, stoppa in tungan. Här min vän. Ja, din kompis. Här. Här får du. Yes, du får lite mer min vän. Jag hittar en kompis. Hälsa. Kolla tänderna. Vem ska få spänn? Ja. Topptråden. Oh, hörde du? Ja, Han tog det. Det får inte äta. jag vet inte vad det är. En gris. Stoppa in tungan nu, Hasse, som du sa. Nej. Nej, inte på en kille på leka med tjej. Fast jag gillar hästar.
Får jag rida på dig nu? Alltså är det ridskola här eller är det privatägda hästar? Akta dig, du kommer få en stöd igen. Det är mina. Det är dina. Ja, det är klart. Kan du röra den? Du, han kan bita dig. Och så fingret är borta av hela handen. Fan vad mycket du käkar, gubben. Okej. Nu ska jag få en puss. Pussar den hunden?